Jag kör en Chris Harrison då. Jag står här med Niklas Lasius och säger vadå innan match? Nej, men det ska bli en fantastisk lördag idag. Vad härligt. Själv ska jag kommentera squash i en hall som finns någonstans ute i ingenstans. Tack för mig. Tack. Det är bara att dra laget. Det är Julle i mål. Linus. Och så har vi samma lines som ses. Han är ett fullblodskross. Det har ju vatten kvar i den muggen här. Ja, hålla det kring 90 i alla fall. Typ som varannan match. Ja, och så är man en av dem. Varför tog du tillbaka denna då? Är det? Är det? Jag har fått lite nya klubbor nu för matchen idag, så försöker få dem till rätt längd och gör ordning dem till matchen. Du sågar av och du fixar till och nu ska du tejpa. Det är ett litet mästerverk det där. Ja, alltså det, man kanske inte tror det, men det är jävligt viktigt att ha rätt längd. Det kan låta... Var inte riktigt lika där? Nej, det här är fel. Det här är för mycket fel. Utan det här... Allvarligt, är det så noga? Ja. Det där är ju faktiskt bara 2 mm. Ja, det är nog inte ens det till och med. Utan det här är... Jo, det är fel. Ja, det är fel för... Det är så att... Du skämtar inte nu? Nej, jag skämtar inte. Det här är när jag håller i klubban sen. Så kommer bladet i isen vara lite annorlunda. Och får jag något pass då så kan ju pucken smita undan då. Om jag får den för långt fram eller för långt bak. Så den måste vara exakt... Och det är inte den här, så jag får ju om tyvärr. Hamnar vi på temat gör om, gör rätt. Ja, precis. Och det blir... nu vet jag inte vilken som gör vilken heller, så... Som du säger, gör om och gör rätt. Nu är de ju exakt lika långa, men jag har inte den här pluppen i. Så jag gör det enkelt för mig och skiter i den. En liten tejpbit först. Ja, det här är egentligen det viktigaste. Det är längst upp så drar några varv här för att få handen att ändå känna att ha något stopp i handen. Sen får jag lite grepptejp här på som gör att det är så att klubban sitter fast i handsken sen. Det är lite sådana här smågrejer. Man har lärt sig, eller ja, under tiden man testat lite nya olika grejer. Drygt 1,5 timme kvar till match. Hur laddad och hur koncentrerad är du på matchen i det här läget? Nej, nu har jag inte så mycket tankar med på att göra ordning klubborna. Jag ska snart bli lite varm för uppvärmningen. De börjar om, vad är det nu, snart 40 minuter. Så är det ganska lugnt än så länge. Det känns rätt så avspänt här nere. Det är god musik och lite fika och sådär. Jo, men det är lite sådär guttsnack nu. Och vi försöker vara avslappnade och det är lätt att bli lite övertänd om man ska sitta och ladda i 2 timmar innan match. Utan det kommer sakta så småningom när man... Börjar bli lite varm i kroppen och blir rätt sugen på att gå ut liksom. Är det svårt det där liksom att bli lagom men ändå tillräckligt laddad och tänd? Nej, men alltså, att hitta rätt nivå? Nej, men det är rätt nivå. Det gör ju kanske ingenting om man är lite så här avslappnad nu i början. Det är mer att 5 minuter innan matchen börjar och det är då det gäller att vara tänd liksom. Så det handlar mer om att komma lagom laddad till den tidpunkten. Är det då du får matchblicken? Ja, det blir mer och mer den blicken då. Nej, vi går igenom lite. Trycker ut lite i musklerna bara. Försöker
får de varma och goa inför för starten här snart. Men det är normal matchprepp det här. Det här kör jag och Håkan några gånger i veckan bara. Inte, det är inget måste, men det underlättar lite. Släpper lite på trycket. Så det är bra. Håkan gör det bra. När du går av så här, vad är det som rör sig i skallen då? Nej, just nu är det rätt mycket mjölksyra. Men det är ändå bra två perioder tycker jag. Vi har det vi vill ha nu. Hårt 20 minuter kvar här nu, så har vi en jävligt skön seger här. Hur mycket tänker du på vad som har hänt under perioden när du går här nu? Nej, men nu tänker man lite på vad som vi kan göra bättre och som inte var så jävla bra. Just i vår femma så kanske inte den här perioden var så jävla bra. Vi har lite tankar på att hitta rätt igen. Thank you.